Well, if you don't know, I'm gonna speak Swedish now. I'm just gonna do a brief intro in English, as I did last time. This is the second update that I do when I show Swedish DVDs, and I'm gonna have an annotation here to the last video, to the first update, and I think I wrote something in the description where you can read if you're sort of curious why I do this in Swedish. It's no complicated reason or anything like that. But anyway, I'm gonna stop speaking English now och börja prata svenska. Haha. Ja, och ja, jag har inte så mycket grejer den här gången. Åtta DVD har jag, inte lika mycket som förra gången. Men jag tänkte att jag har inte planerat att köpa någonting i svensk filmväg eller så, eller svenska serier på ganska länge nu. Jag tror inte att jag kommer göra det någon gång snart, så därför bestämde jag mig för att göra en liten update här eller så. Och det är inga, alltså det är inga bra filmer, alltså det är ju lite så här svenska serier, lite barngrejer är det faktiskt, en hel del faktiskt när jag ser det här. Det är bara komedi, inklusive barngrejerna. Eller ja, en grej är bara barnserie, inte komedi. Ja, skitsamma. Vi kör helt enkelt. Den första är, det är lite nostalgi. Köpte jag för ganska länge sedan. Och det är Bamse. Hela boxen med allting. Jag tyckte om det här skitmycket när jag var liten. Gjorde säkert många och köpte den som sagt för ganska så länge sedan. Och jag tänkte att det kan nog vara kul att se igen. Men jag har inte sett allting för jag tyckte fan inte att det var så kul att se igen. Jag kände igen allting och jag fick liksom inte den här känslan. Och fan vad kul det är att se det här igen. Det var så jävla länge sedan. Utan jag bara tänkte att fan det här är ju är dåligt. Alltså. För många av de här de är inte så jävla bra. Alltså, de är rätt tråkiga. Men det är inte så konstigt för jag är ju liksom inte barn längre och de här riktar ju sig till barn. Så bara för att jag inte gillar det nu som vuxen eller så betyder ju inte det att det inte är bra. För det riktar sig till barn som jag sa och när jag var barn så tyckte jag det här var skitbra. Så det är säkert jättebra. Det är bara det att jag kan inte uppskatta det längre eller så. Det är väl inte så konstigt kanske men det är lite ovanligt ändå för det mesta som jag brukade se på när jag var liten och kolla på nu igen för att få en nostalgitrip då. Det tycker jag om att se liksom. Det är roligt. Men här var det bara inte det här igen. Och det trodde jag inte. Jag blev lite förvånad faktiskt när jag satt på det och tänkte fan det här är inte så bra. Men ja. Så jag kollade inte på allting. Men jag kanske gör det så småningom. Sen fortsätter vi med nostalgi. Men nu så är det lite mer komedi också. Och det här är fem myror är fler än fyra elefanter. Och väldigt bra faktiskt. Alltså scendekorationerna, bara det är ju väldigt bra gjort. Alltså de har lagt ner så jäkla mycket tid på det och det är rätt imponerande faktiskt. Och jag tror bara det är inte så många som håller på det här med det. Det står scenografi, Bengt Peters, en person. Alltså det är rätt sjukt faktiskt. Det måste ju vara fler som hjälper till, han kan ju inte göra allt själv men jag vet inte. Det känns ändå som att väldigt få personer har lyckats åstadkomma ganska mycket. Visserligen ser kanske scendekorationerna ganska primitiva ut ibland. Men det är ju liksom uppbyggt för hand. Det ser man ju att det är liksom specialgjorda grejer. Så jag tycker att det är ganska så imponerande. Och det är väldigt många olika scendekorationer och sketcher och sådär som kräver bakgrunder och kulisser och grejer. Men allting är ju inspelat i studio då. Men jag tycker det funkar bra. Jag fortsätter med lite trista grejer här. För vissa säkert i alla fall. Här har vi två DVD:er av Sune och hans värld. DVD nummer 1 och DVD nummer 3. Med titlarna Tjejtjusaren och Drömprinsen. Jag tycker om de här. Jag tror det är en DVD jag inte har. Eller det är två men den ena har jag på VHS. Och jag har inte riktigt lust att se det igen. Så jag tänker inte köpa den. Kanske för att ha alla då för en sån här. Så här, bara för att jag ska ha alla. Men det är en som jag inte har. Alltså de är inte jättebra, det är de inte. Men de är lite småroliga sådär. Och sen, det här är ju också, den här är väl på gränsen till att vara barngrej. Det är barnserie, men lite äldre personer kan nog uppskatta den här på ett sätt som man kanske inte kan uppskatta de andra på. Det är hur som helst Bröderna Fluff. Och den här är faktiskt gjord av Fredrik Granberg till stor del tror jag. Och det visste jag inte riktigt innan. Men jag tyckte inte att det var så jäkla bra. Jag tror jag har sett det här när jag var mindre. Inte så
Och inte så mycket kanske, men fast det står 2003 här. Och jag har för mig att jag såg den när jag var mindre än så. Ja, det måste ha varit 2003 som jag såg det, för det kan inte ha varit senare än så. För 2004 gick jag i sexan. Och det var inte i sexan jag såg det här, så det måste ha varit precis när det kom ut i så fall. Men i alla fall, ja, det är jävligt löjligt. Men det är ju meningen såklart. Men jag kunde inte riktigt uppskatta det. De är bara 10-15 minuter långa de här avsnitten och jag vet inte hur många det är. 15 avsnitt kanske, någonting sånt. Kollade på några stycken, 5 stycken kanske, och sen orkar jag inte mer. Den kostar 10 kronor så det är inte så farligt. Sen har vi tre komedigrejer här. Den ena är, eller ja, ingen av de här är barnrelaterade på samma sätt. Det här är Sjukan, säsong 1. Den här kostade 29 kronor. Och jag vet att det finns en box med båda säsongerna. Med ett sånt där slipcase runt om också. Och det hade jag ju hellre köpt. Om det inte hade varit för att det var mycket dyrare. Så jag tänker så här att om jag hittar säsong 2 för samma pris. Så har jag tjänat lite pengar på det. Då har jag inget slipcase, men skit i det. Men jag visste inte om jag skulle gilla den här serien heller. Så det var väl lite därför som jag inte köpte allt på en gång då kanske. Men den är inte jättebra. Alltså kemin i serien är ganska dålig. Och även fast det är tre bra skådespelare. Ulf Brunnberg, Björn Gustafsson och Jan Nybrand. Så är de är inte, alltså de framför inga superprestationer eller sådär. Det är inte, de är inte så jäkla bra om jag ska vara helt ärlig. De är helt okej okay, liksom. De säger vissa roliga grejer ibland, men vissa repliker och vissa skämt, de fungerar inte. De liksom, vad säger man på engelska? Fall flat liksom. Jag kommer inte på uttrycket på engelska, svenska nu faktiskt. Men de funkar inte liksom. Publiken skrattar, men de skrattar alltid, så det räknas inte. Men 12 avsnitt, ungefär en halvtimme var det, tror jag. Ja, det står 6 timmar här, så det blir ju ganska så exakt en halvtimme då. Och alltså jag tyckte om den, och jag kommer köpa säsong 2 om jag lyckas hitta den för ett billigt pris. Men jag kommer ju inte direkt liksom leta efter den liksom aktivt, utan råkar jag hitta den för ett bra pris, köper jag den. Men gör jag inte det, så är det okej med bara den här liksom. Så den är rolig, men den ja. Det, ja. Sen nästa här betalade jag 100 kronor för, och den är ju inte värd det liksom, men eller ja, den är väl värd det på ett sätt. Jag tycker inte att okej, jag betalade 100 kronor för den här, men så att liksom, det är inte så. Jag tänker inte så mycket på att man betalar mycket pengar för en DVD som visar sig vara dålig. Ja, den var inte så bra, men okej. Okay. Skitsamma. Den här var ganska rolig faktiskt. Men den är ju väldigt... jag kan väl visa den. Vad jobbig jag är. Jag pratar om den, men jag visar inte den. Kajans Vasalopp är det. Och det här är då den karaktären från Hipp Hipp. Jag tror det är brandman. Ja, det är nog brandmannen där i Hipp Hipp. För han besöker en brandstation här. Det finns väldigt mycket att säga om den här. Därför att det är ju då Johan Wester, eller vad heter han? Det står inte här. Jag vet inte om det är så han heter. Jag tror det, men jag är inte säker. Men det, han gör den här karaktären då, och det är ganska uppenbart att det mesta är improviserat. Det är väldigt många gästskådespelare, men sättet de liksom agerar på, sättet de säger sina repliker på, så om det ens är repliker, för det känns väldigt improviserat. Man förstår att de är inga skådespelare, de är vanliga personer. Det är typ som att, okej, en scen är på en restaurang, eller jag kan väl först nämna då att Kajans Vasalopp, det är ganska uppenbart vad som händer, men han, karaktären, beger sig ut för att var med i Vasaloppet helt enkelt. Och det är en mockumentär. Och den handlar om då, den filmteamet följer med honom från det att han åker med sin lilla buss till det att han slutför Vasaloppet. Spoiler alert, nej. Men, och så i alla fall, den här serien i restaurangen då, på vägen till Vasaloppet tror jag, stannar de till. Det känns som att det skulle, det, det,
skulle säkert kunna vara så att de var hungriga och så stannade de där och så sa de så, vi ska filma en scen här, är det okej att ni liksom spelar med eller så? Ja, ja, det är lugnt. Bara kom och servera oss här så är jag min karaktär här, så är kameran här vid sidan om. Så bara uppför dig normalt liksom. Alltså det känns som det skulle kunna vara något sånt där. Jag vet inte om det är så, men... Och sen så också en grej till. Det är ganska passande att det är en dokumentär, för hade det inte varit det och de hade gjort på samma sätt med improvisationen och inte ens amatörskådisar utan icke-skådisar och alla åskådare visste de om och så, då hade ju liksom oundvikligen väldigt många kollat in i kameran och då kanske det hade, jag vet inte hur det hade funkat riktigt, men eftersom det är en dokumentär så gör ju inte det någonting. Inte för att jag tror att det bara är därför de valde att göra det i ett dokumentär, utan det fungerar ganska bra. Allting är inte jättebra. Fan vad länge jag pratade om den. Ah, ja, nu så tar vi nästa här. Sista. Ja. Jag kan väl nämna också att Anders Jansson, vad heter han? Han är, den andra, han är inte med alls i den här. Så nästa och sista som sagt är, jag såg den här, nu gör jag samma sak igen, pratade om den utan att visa den, Ingen bor i skogen, av och med Klungan. Kom ihåg att jag såg den här, jag tyckte om omslaget väldigt mycket, för ett par år sedan kanske. Den är från 2010, så det måste ha varit ganska så snart efter att den kom ut. Så jag såg den på Clas Ohlson, kommer jag ihåg, och jag tänkte, fan den där ser ju rolig ut, svensk komedi, den måste jag köpa. Men det dröjde ganska länge, det dröjde nog 2 år innan jag köpte det nu. Och det, den här finns också väldigt mycket att säga om den här, men jag ska försöka att inte prata i 10 minuter, men vilket jag lätt skulle kunna göra, men det är en massa, som ni ser här då, så är det, det är 4 väggar, det är ett rum, litet rum med 4 väggar, i princip så är det, jag vet inte hur många, 12 stycken kanske, 12 rum som är bredvid varandra så här, så ser man ovanifrån alla olika rum så här. Så i varje rum så är det en person som bor där i princip. Eller den här, det här är en skogsscen då, det är väl ingen som bor där, men i de flesta så är det liksom en person som bor. Och i ett utav de här rummen så är det bara en bil. Så det är ju inga, det är ju ganska primitiva bostäder. Och i en så är det en isrink som de bor i. På något jävla sätt. Ingen toalett, inget kök, inget någonting. Bara en isrink. Jävligt konstigt. Men de kallar det själva absurd humor, tror jag. Och det är det ju i princip. Det är ju väldigt konstig humor. Och i alla fall, de här karaktärerna i de här rummen då. Mellan alla scenerna så ser man alla från toppen då. Sen så går de in i ett rum och är det någon karaktär som gör sina grejer. Så kanske det kommer någon karaktär från ett intilliggande rum då. Kommer och hälsa på och så pratar de lite. Sen går han. Sen ser man, sen slutar den sketchen. Om man kan kalla det sketch, jag vet inte riktigt. Och sen ser man ovanifrån igen. Så kommer man till ett annat rum. En annan karaktär som gör lite underliga aktiviteter. Så kanske det kommer en annan. Från något annat rum, eller så är det bara han. Så de här rummen, det är inte liksom, det finns inga fönster, så det är bara den här lilla världen. Så de här rummen, de här karaktärerna, de vistas i de här konstiga rummen och de har för sig väldigt olika underliga saker och väldigt excentriska är de allihopa. Och ja, som sagt, det finns mycket att säga om den, det är svårt att förklara också, men... ja, det är ett häftigt koncept tycker jag. Bara 6 avsnitt, men ja. Ja, nej men fan, det är roligt. Ganska bra. Så det var väl det då, antar jag. 8 DVD:er. Jag antar att jag kommer göra en sån här till uppdatering på svenska någon gång igen. Men som sagt så... Det är ingenting som jag vill ha nu egentligen. Jag har inte planerat att köpa något svenskt. Så det kommer nog dröja ett tag i så fall. Ja. Hoppas att ni fick ut någonting av det här. Ja men. Nu är det så svårt att avsluta på svenska. På engelska säger man.
thanks for watching. Så klickar man av. Fan säger man på svenska? Jag säger ingenting, jag bara klickar av.